Hej! Förlåt om ni tycker mitt hår är lite så här förstört. Men hej och välkomna till en liten video. Jag tänkte prata lite för jag vill nämligen börja med YouTube. För det verkar väldigt kul. Och så här att ni gillar YouTube och vloggar kanske sånt om ni är intresserade av det. Jag vill börja med det för att det är så här roligt att visa vad man gör och på fritiden och sånt. Kanske gör lite challenge och OMTVs videos och ja, om ni uppskattar det väldigt mycket. När jag väl har gjort det då. Ja, och den här videon är väldigt kort. I andra videos kommer jag såklart ha lite bättre med håret där. Ja, men då kanske vi ses någon gång i någon video om ni vill. Så hej då, vi ses någon annan YouTube-video.